Nu är det dags att bestämma oss för vad vi ska göra i skogen i vinter. Hur mycket ska vi hugga? Var ska vi göra det? Och inte minst, hur ska vi göra det? Ja, det är många funderingar och mycket att ta hänsyn till. Och vi tänkte som så att vi tar och pratar lite högt här med dig via Youtube om våra tankar. Och ett av underlagen som vi har inför arbetet i år, det är hur det gick förra året. Så i den här filmen så tänkte jag att jag skulle gå in lite på siffrorna och utfallet som blev på det vi högg förra året. Men det är ju så galet mycket tankar vi har kring skog. Och det är mycket prat om det nu i Sundhult. Så det kommer nog inte stanna med denna filmen, utan det kommer nog bli ganska många filmer om vi ska ta och lufta alla våra tankar vi har kring skog. För det handlar ju om hur vi vill sköta vår skog. Och inte minst, hur får vi ekonomi i skogen och får ut det som vi vill av våran skog. Även vilka olika redskap vill vi använda och vad vill vi själva göra och hur vill vi då göra det. Många av de här tankarna kommer vi alltså dela med oss av i filmer, men vi tänkte också att du och andra skulle kunna komma hit på en skogsdag i januari. Vi har inte bestämt exakt schema och vilka vi kommer bjuda hit. Men det vi vet är att det kommer vara fokus på självverksamhet i skogen och att få ekonomi i att vara självverksam. Och även på vilka olika sätt som man kan använda eller som man kan arbeta i skogen och kanske vilka olika verktyg som går att använda. Så håll utkik här på Youtube och våra andra sociala kanaler så du ser när vi har bestämt oss för lite mer kring den här skogsdagen. I slutet på förra vintern så hade vi ett par saker som vi var nyfikna på vad gäller skogen. Vi ville undersöka lite hur vill vi jobba framöver i skogen. Vilka olika metoder vill vi arbeta med? Inte bara om man ser till trakthygge eller kontinuitetsskogsbruk utan även motorsåg kontra traktorprocessor. Eller kanske att man inte ska hugga själv utan låta någon annan hugga åt den och så vidare. Och det vi gjorde då, det var att vi högg upp en liten lucka här som är bakom mig. Och även lite på andra sidan vägen. För att vi ville se lite, vad kan vi hugga på några dagar? Och hur många kubik blir det? Vi var också nyfikna på att se, stämmer de här olika tabellerna med kubikmeter och så vidare? Kan jag mäta brösthöjden på träden och få en uppskattning av hur mycket det finns i trädet? Och stämmer det sen verkligen med vad vi får betalt? Så därför bestämde vi oss för att vi ska hugga ett visst antal träd. Och sen ska vi skicka det som leveransvirke. Och mäta alla stockar som vi hugger. Och sen se vad får vi betalt. Så att man kan känna sig lite tryggare i att planerna håller. Om man ser till vad det är för träd som man vill ta ner. Den här luckan som vi högg, den är ungefär 10 gånger 35 meter kanske, 10 gånger 40 meter uppskattningsvis. Och vi valde att hugga där det var lite glesare redan, så högg vi upp så det blev som ett stråk in här. Vi högg också för att vi ville se om vi hade haft en tänkt traktorprocessor. Hur skulle vi ha lagt träden i det läget? Och är det rimligt att hugga på det viset? Så vi la dem ganska mycket åt samma riktning. Det här gick ju väldigt bra och det hade vi väl kanske inte tänkt oss något annat heller. Just att fälla dem i en riktning. Men visst är det lite slitigt med att gå och kvista. Så att ha någon form av processor, det hade säkert varit ganska så skönt. Men om vi då ser till vad fick vi för utfall av det här? Vi fällde totalt 18 träd. De här 18 stockarna, de låg någonstans mellan 30 och 40 i diameter. Där de flesta låg på ungefär 35 uppskattningsvis.
Och utav de här 18 träden så hade vi ett träd som stod här ut med vägen. Det är ju alltså en skogsväg här som är intill luckan. Och det trädet som var här precis intill vägen, det hade en lyra. Och då var vi lite oroliga för att den skulle bli vrakad. Så den rotstocken, den tog vi till oss själva. Eller egentligen inte till oss själva, utan vi sågade den i vårt bandsågverk. Och så sålde vi en del av virket till vår granne. Det finns en film om det. Den heter någonting i stil med att vi räddar grannens växthusprojekt. Så den fick vi ju betalt för, men jag har valt att inte ta med den här, utan jag har bara med det som vi sålde som leveransvirke. Och från de här 18 träden så hade vi även en annan rotstock som vi också tog till oss själva för att såga. Där var lite röta och det räckte inte att ta bort en modul på den. Vi hade fortfarande röta och då tog vi istället den till oss själva för att såga. Men utfallet av de här 18 träden, det var att vi fick ungefär 17,5 kubik när vi själva mätte. Det vi fick betalt för var 17,08, så ungefär 0,4 försvann, eller det var egentligen övermått. Vi hade varit lite slarviga när vi hade kapat och mätt, så att vi fick inte betalt för exakt allt då. Utav de här 17 fastkubik som vi fick betalt för, så var det drygt 15 som gick som grovtimmer och knappt 2 som gick som klentimmer. Vi hade några stockar utav de här drygt 15 som blev klassade som klass 2 i timmer. Så det fick vi ju lite mindre betalt för då. Kubikmeterpriserna som vi fick var 1500 för grovtimmer klass 1, runt 1200 för klass 2 och sen var det runt 1000 för klentimret. Och tittar vi på andelen då så fick vi ungefär 89% grovt timmer och 11% klent timmer om vi tittar till bara timmerandelen. Eftersom vi inte sålde topparna som massaved utan tog dem som ved själva, så har jag inte ett exakt mått på hur många kubik det var. Men jag uppskattar att det kanske var totalt 18 fastkubik om vi räknar med både de topparna som ved och de här 2 rotstockarna då som vi tog och sågade själva. Så runt 18 kubik, kanske 18,5. Och ser vi till timmerandelen till hela trädet så skulle det då landa på typ 85% grovt och ungefär 10% klentimmer. Vi fick in ungefär 24 700 på leveransvirket. Och sen har jag ju då inte räknat med det här värdet för den lilla veden och de här 2 stockarna som vi sågade själva i bandsågverket. Så lite till blir det ju om man ser till värdet som vi högg. Själva är vi väldigt nöjda om vi ser till den tiden som vi la ner på det här. Nu är det lite svårt att redovisa någon exakt tid, för vi gick ju och klavade alla träden. Vi gick och mätte alla stockarna och antecknade stock för stock för att vi skulle kunna just få reda på hur mycket blir det som vi själva mäter och hur mycket blir det som vi får tillbaka på själva avräkningen. Men du kan ju själv ta och mäta tiden det tar för dig att fälla ett stort träd och kvista och se vad du tycker i tidsuppskattning. För man får ju ta och jämföra med den här tiden då som man själv har lagt och sen jämföra vad tror vi att det skulle kostat om vi hade tagit hit en skördare och avverkat. Nu skulle man ju inte göra det för en sån här liten post. Då hade man kanske tagit ner hela det här beståndet på en och samma gång. Och skulle vi jämföra den tiden med vår egen så skulle vi väl också bli lite mer vana i att hugga och göra sakerna snabbare själv också. Men framför allt
så handlar det ju som självverksam så handlar det ju om att få pengar för sitt arbete. Och då är det ju väldigt svårt att jämföra det med en skördare som man hyr in. Det kanske är bättre att titta på och jämföra hur mycket snabbare skulle det gå om jag hade till exempel någon typ av processor som jag körde träden igenom istället för att gå och kvista. Och se, är det någonting som jag skulle vilja ha och kan jag se att jag får ut det värdet? Eller kanske kan jag med hjälp av att ha en sån processor arbeta lite längre i skogen och att det inte blir lika jobbigt. De där funderingarna kommer ju vi resonera kring mer framöver. Det är ju också så att om den här tiden som det har tagit för oss att hugga, om den kostar x antal kronor per kubikmeter och vi jämför det med att någon annan skulle hugga hos oss eller en skördare som hugger åt oss för kanske ett mindre antal kronor per kubikmeter, så är det ju ändå så att när vi hugger själva, då får vi ju de pengarna själva. Så att vårt arbete är ju verkligen värt någonting. Med den här sammanställningen så känner i alla fall jag mig lite tryggare i att tabellerna stämmer. Att jag kan gå och mäta brösthöjden på ett bestånd och gå in i tabellerna och se vad motsvarar det här i antalet kubikmeter och att jag kan fälla de träden, aptera dem och verkligen få ut det som jag har tänkt mig. Så det tänker jag kan lägga till grund nu för vad vi hittar på i vinter. Sen får vi fundera vidare på vilka bestånd vi vill jobba med och hur vi ska jobba med dem. Och det kommer vi säkert prata lite högt om i filmer framöver. Så jag hoppas du vill hänga med på det. Och vill du komma på skogsdagen i januari, skriv det i kommentarerna här nedan. Om kanske är något särskilt som du vill att vi ska ha med på den här dagen. Gör det, så funderar jag vidare här i skogen. Jag säger hej hej från Sundhult.